Levi, säg mig lugga hur du ändrar vid kraschen och äta fjället. Det var Esper. För på i ödlösa tröjorna. Så om det inte var en av... Hej! Hej. Det var så jag måste distracta dig med. Han är onka klära. Så du tog ordra från en Vi menar booty. Distracta dig med. till du ordra från en man utan vi bara ber notebooksna. Du Ska det vara ancient? ödlös, du får en bite ner efter och så över efter in i fjället. Du svinkar den dig var med. Hej tid. Ja, se där. Ska jag förskriva det? Welcome! Vi kan ta vad? Kvoi kan du en Okej. Hvor är poster framme, just det? Ja, det är på. Alltså, Det är med någon. okej, nej, tank var det. Du ska väl här med du. Hej! Åh, det var så stort. Hvor är det en boa med några pojlar? Också det svänker köra Men här. för nackar. Ja, hoppas. Det är Lite för personer som är det också. Vad? Det var inte Hvor är det som är där nere uppe? Anker skriva det skiltet. Kanske kan grilla. Ja. Hej! Är det ett lama? Hello. Thank you so much to consider now. Yeah, midnight. Kan play it down. Jag vet inte, jag är redan för att nå captain. Är captain så. Jag vet inte, jag klättrar upp i tröjorna som en gorilla. Vi långt för vilt på den farkornören. Första början adventure, långt för vilt. Captain? Ha? Gera still? Hey, jag syns det. Hey, go. Hey! Ah! Matter. Well, guys, it's back. It's been fun Knowing you. being your navigator, crashing your ship. I crashed. Oh! Jag kom upp på toppen och stod och lät jag näka. Gorilla captain. Åh, digga. Okej, jag får... Här är det. Jag kanske tycker det, men jag vet. Jag sa att... Jag sa vad? Jag vet inte hur jag ska komma. Vad gör det? Det är nära så ju. Okej. Kan man sätta ner ner? Vad säger du, James Mischko då? Okej. Hej! Vi kan köpa nej, spela ting. Approach thing. Jag hade sagt om er broadcasten blöjens tillstånd. Det kan. Inte bra då för att komma ner ner. Det är good sport. Jag går sport. Get your exercise, kunde. That's not enough. That's surprisingly logical. Yeah. Au. Är det så där? Oj. Okej, gott. Kan Kan få inte det här? Moon inventory. Kväll. Oh, you'll see. Oh my See. god. Ja, ta det som så att du. Inventory. Yeah, wow. Shit, son. Hur är det går det? I see nothing, man. Det är som får det där nu ett blöj nästan. I didn't see anything. Nej, hur ska vi gå? Bueno, kan vi på här? Yeah. Come on, that's very vicious level. Oh wait, kan jag hoppa ner det? Ja, Levi. Hej dit! Esper, nu brukar snacka tydligt gång igen. Hej! Jag lagt det skarpt! Jag kan räcka. Yeah! Oh yeah! I want myself back! Shit! Åh, det kan. Jag bara ett kik runt. Snicke! Ja.
What? Du sa att jag så sur på dig. Nej. Nej, nu ändå. Jag sa inventory. Jag vet inte vad det är. Alltså, jag vet inte hur det är på mig här. Hej. Okej. Vad ger den hödan? Hur så synd vi så Äntligen har jag beredd. Så nice. Jag har fått ett slatt. Jag bara inte att ha för det gott. Hej! Åh, han har dödat dem med alla ruva. Kom. Au! What? Nej, det var shit, det var hödan. Okej. Du vill inte ha mig varandra nakna. Hejtan oläckret nu. Vad heter här? Wait. Åh. Okej. Det är minst att... Hej, vad du? That's some very nice melons. Gada hon är Det är där. inte så manliga det är alltså. Inte för manliga det. Golden helmet. Verkar gott. Anka nipplen liksom. Mitt lärare för corner. Right? Right guys? Ja, Simon. Ja. Sure. Så, kvar nu? Ja. Bit. Jag hade fan batnatter. Nej. Att jag har kört tynchen kommer Levi. Yeah, about that. Jag hade nice car attention ut i mitt inventory. Det är som det farligt för det. Ah, det surrar blå. Oh my god. Så jag har attention i mina inventory. Så att det här är the jungle guy som säger welcome. Oh. Kvar. So, we meet again. We are What? Det är snällare. Det är så just. Åh. Dun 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 dun. Hur ska han pitcha upp lagt den där? Dun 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 dun. Jag vill ha... Svärd, jag kan inte köra junklen. Tjemersona. Åh, gott inte. Wait, what? Så var det är manligt. Du kan gråta du... Åh, det är inte det. Ja, screw the jungle vi får pick way. Inte bra naga sugarcane. Är det perfekt. Är det nog alltså. Och jag lägger och jag bröd och. Sassy. Unresistible där. Levi. Jag skulle få träna. Jag har hört träna nu. Stolvan. Ja, jo. Vi träffar väl något. Jo. Öltröd. Ja. Wait, är du så tänkt trä? Nej. Han är alltid där i hans inventory. Nej. Jo. Ja. Nej. Jag har i handen här. Och till och med allt. Åh. Yay, bitch deals. Yeah. If I hit you in the room there. Just sightseeing, you know. Levi. Så det är slags löj ut jag där, visst det? What the hell? Sugarcane säger man där. Verkligen Det är sån där cocaine som där. Mm? Ja, det. Ja, Sugarcane alltså, säger. man. Leave them be. Ja, men det är awesome. Yes. Exactly. Yeah. Ja, ta på mist. Den här går koll. Jag går när vi är med mig. Okej, ta på miskare. Okej, men den visste så har jag brukt en pickaxe. Det är mitt där, Simon. Och vill jag nästa.
Kanske var det bara jag som fick lofta huset. För det nästa så är det kom kan den byggt ett crafting cave. Jo, jag byggde ett på tränen. Nu har jag byggt ett träd. Så hva fant du alle stregene? Men inventory. Oh, okay. God. Is this Og du har very in inventory. Kan du ganska finna så klockan här? Simon, kvar är ditt inventory? Här precis. Let's see. Hatten. Da. Phew, Ja. dodge that one. I'll be right back. Ja. Hey, ska jag göra några första pickaxe? Uh-oh. Yeah. I got a bad feeling about this. Will you have the honors? Oh. What? Oh, Wait. nu behöver vi inte ha obsidian! Ja, fan! Musta Nej. kravväck, du drar inte grundligt här den första pickaxe och jag allt spelet. What? Oh, Det är ja. den första saker alltid. Ja, allt är säkert. Så va. Ge en furnace eisne. Och finn kol. Jag får finna sand. What? Jag får ut i öjmarsen och lejda sand till det så kunde jag väl inte. What? That's Ja. some treasure, Lejda ett sand där. Oh, nej! Mumiola! Oh. Nej, Levis av åtta. Alltså för mumiola. Nej. Oh, by the way, Asper, hva er pinches der? Levi, jag har funnit en lonely cave till byn. LOL cave. Lonely. LOL, Det what? är akkurat det samma. Levi, start med. Ja, Kom över rätt en håla från nu. hva er min håla? Kom över. Jag har funnit ancient ruins, Simon. Levi, hålla. Håla. Håla, Levi. Ew! Ikke min håla der. Ah, det tog in. Ah, Simon. Kan nu? Oh, lekker. Welcome to your cave. Welcome to your Ah. cave. What? What? Vad det? Jag lägger hålla John. Ha! Wow! Hade blivit kört Wait, nyst. Oh, Yep. what? Så hva gjør det da? What foul sorcery is this? What did I It's do? your manliness! You're done something with your Vad säger du, Spärn? Vad säger du? Kan du du? Jag vet inte, du skulle visa mig något. Ja, jag har funnit ancient ruins. Du vill ikke vite hva han gjør det. Du vill tjuga.